Oavsett hur allting går ikväll så vill jag att du ska veta att jag... Hon bara, oavsett om den här maskinen blir röd, tro inte på den. Jag älskar dig på riktigt, alltså. Jag lovar dig. Alltså. Oavsett vad som händer ikväll så kommer du alltid vara min vän. Snälla, säg att det är jag och Angelo som kommer hem det här nu. Okej, cliffhanger. Shit, det blir för nervös. Jag måste andas lite. Tja, mitt namn är Alice Donnevina och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video! Video! Jag är här med Behrouz Badre, tjalalalalaj, lalalalaj. Behrouz han har blivit lurad, tjalalalalaj, lalalalaj. För han tror han ska få presenten, men voila, inte idag. Men Behrouz ändå glad, tjalalalalaj, tjalalalaj, halaj. Vad hände med min present? Bror, du vet att det tickar på räntor och grejer. Det kommer komma folk att hantera den här presenten. Absolut, absolut. Vi hade ingen fantasi. Okay. Jag tänkte köpa en bukett blommor. Det håller inte på att jag tänkte att du vill inte du ha mig. Nej. Så jag vill att ni i kommentarerna säger vad ni tycker att Bära inte borde få en present. Nej, men vad Bära borde få är dyrbar överraskning. Mm. Och när jag säger dyrbar, då menar jag inte dyr som i pengar. Utan liksom det är tanken som räknas och sånt. Jag har lärt mig. Av dig, Bära. Bära, han är smart. Jag bara, Bära, vad ger du till din flickvän när ni ska fira någonting? Han bara, jag är smart. Jag ger spa-upplevelser för då jag kan följa med. Vad är det för bevismaterial som försöker rekorda in? Han gick från sin present till att kasta mig under bussen. Bra, min buss är din buss. Det är bra. Skriv vad ni tycker. Jag ska lägga tre förslag. Det har med Elvi att göra, Gucci och Prada. Sara. Sara Holm. Sara Holm. Just talk in Ashland. Men det är inte en vanlig dag idag, det är söndag, det är reaktionsvideo och det är final i True Love. Det här är sjukt. Och det är, dagen är kommen. Dagen är kommen. Det står mellan Patrice och Sara. Sara och häktet, vad han nu heter, Kristoffer. Angelo och Karo. Och Elias och Malin. Inte ett enda starkt par här efter förra programmet. Nej, men jag tror fan Patrice, som vi snackade om innan förr, jag tror att Patrice ligger, han är i pole position. Ja. Starkt uppvaktad av Angelo Caro. Jag måste säga en sak. Jag såg på Instagram och jag fick äta upp. Vadå? Jag har ju lite så halv på skämt. Vi har ju sagt så. Greta ring mig. Men de två är kära idag tillsammans. Är det så? Och han la den i mitt ansikte. Kalle, han bara, det blev ingen Greta för dig, Anis. Och jag är kär i kärleken. Jag tycker kärleken är det finaste som finns. Och de här två fan varann. Jag är mycket lycklig för er. Men hur hanterar du sorgen? Hur gör du? Går du i terapi och sådär? Ja, jag pratar med dig. Du pratar med mig? Jag köper dyrbara presenter till mig själv. Jag dränker mina sorger i shopping. Men det är fint tycker jag. Ja, det gillar man ändå. Mm. Åtminstone någonting bra kommer av det här programmet. Men jag vill bara önska er all lycka i kärleken. Och ni är jättefina båda två. Och jag hoppas ni tar varandra till Yasuragi varenda anniversary härefter. Lär er av proffsen här. Okej, men du måste lägga... Jag har fan ingen aning hur det här ska sluta. Alltså, du lägger dina pengar på Patrice och ska vi göra en bet du vill göra? Ja. Okej. Okay. Jag tror... Patrice och Sara. Och du får inte säga samma. Nej. Det blir ju Karo och Angelo du kommer ta. Nej. Det är ju det starkaste paret. Bro, kommer du ihåg Karos lögndetektor? Ja, ah, jag vill du vara med Angelo efter det här? Jag är fel. Bästa mamma. Det här gick så bra. Vi kommer varandra jättenära. Så nej, jag lägger absolut inte mina pengar där. Du tror inte det alltså? Nej. Så det jag har kvar, det är... Elias och Malin. Eller Sara och Kristoffer. Ja. Ja, det är bara välja. Jag vet inte. Ja, men då säger jag Karo och Angelo. Okej, må bästa man vinna. Men de har ju inte lyckats finta där eller inte täckt dem förut. Nej, men alltså, det är de två det står mellan de paren. Ja. Okej, låt finalen börja. Tiden i villan börjar lida mot sitt slut. Okej, let's start working. Idag kommer ni alla att genomföra ert sista lögndetektortest. Jag tror alla har chans att vinna. Och alla förtjänar att vinna. Snart vet vi om ni klarat den avgörande frågan. Jag tror att från mitt håll att det kommer gå bra. Har ni hittat er samma kärlek? Jag har varit säker på vad jag har känt hela tiden.
Vinsten känns nära. Nu när du säger det, du har helt rätt, Patrice och Sara. Och förloraren kommer bjuda på middag. Nej, absolut inte. På en dyr restaurang. Nej, jag glömde säga innan vi började. Nej, jag tror som dig. Patrice. Nej, du får inte tro som mig. Men vad har du för privilegium att betta på den snabbaste hästen? Nej, men det är så det funkar. Det är det inte alls. Nej, du kan inte kopiera mig. Jo, det är upptaget. Det är som att gå in på toalett som är okej. Okej, så om Barcelona spelar mot Djurgården. Ja. Du bara okej, vi slår 100 lax. Jag väljer Barca, du väljer Djurgården. Men du skulle ha sagt nej, jag vill inte för det går inte. Men du sa inte det. Du sa att nej, bara, men jag säger det nu med fast i hand. Ja, men det är för sent. Det är inte alls för sent. Det är som att lägga en kupong och sen när du lägger på Djurgården. Men ser ut som att det är så dumt att lägga på Djurgården. Det är som att du bettar på Barca och Djurgården. Ah. Du bettar på Barca ska vinna. Sen Djurgården gör 2-0. Sen du ska gå tillbaka och ta tillbaka dina pengar från bettingbolaget. Men du får det låta som att Patrice och Sara är en underdog som du har bettat på. Nej, jag sa bara att vi får välja och jag valde dem och du inte valde Karo kanske. Bra känslor. Och då vet vi om något par vinner prissumman 1 miljon kronor. Vänta. Jag hoppas det är självklart. Sa de, vi får se om något par vinner prissumman. Ja. Det betyder ingen kan vinna också. Ja, det kan, för alla skulle lika kunna bara, jag är fett tjej, ja. Och så bara, är de inte. Men förstår du vad sjukt, produktionen bara, alltså det finns ingen miljon. Ja. De la allt bara. De bara, tyvärr det blev ingenting. Du har din goodiebag där. Du är din shuttlebuss, vänta på dig med Ryan Airy. Exakt. Du får den för alla och macka istället för en mille. För fan, jag hade dött av garb om ingen vann. De har gjort den här cirkusen för så här mycket pengar. Liksom. Ja, men... Det är reglerna. Att vi hittar sann kärlek och vinner lite pengar. Jag vet vad jag känner. Jag vill ha både prispengarna och kärleken. Alltså gå härifrån med kärlek och pengar, det hade ju varit dröm. Jag har ju hittat sann kärlek och jag är så extremt tacksam över Angelo. Tack för era svar. Jag är så jävla stressad. Den här kvällen och den här ceremonin, alltså det kommer att vara jävligt nervigt. Jag har en magkänsla att det är han som är den jag kommer vara med resten av mitt liv. Jag tror verkligen det, vet du. Ingen har väl missat våra känslor för varandra. Vi är så redo. Ingen har missat hennes förra längdetektortest. Men grejen är så här, okej. Okay, jag har fått bilder på Instagram. Där folk har skickat bild på Angelo och Caro med varandra på gymmet. Fan vad du har koll på Instagram. Nej, men folk skickat mig. Är du anställd av dem? Av vem? Av Instagram. Först du har koll på Greta, jag vet inte vad. Sen du har... Nej, men allt händer på Instagram. Det är så gammalt. När man inte hänger på alicedonomera.com, då man hänger på Instagram. Men... Bara så att de är ett par? Jag antar det. Så att jag lägger mina pengar där. Fuck you. Nej, ja, du gör det? Ja, jag gör det. Alltså, du är mycket strulig alltså. Mycket strulig bättre än alltså, men jag vill också säga, jag träffade persiska Sara. Ja, också på Instagram eller? Nej, på Soapbar. Och hon var skittrevlig mot mig. Vilket är ändå kul för att vissa så här, jag såg boxar Robert häromdagen. Och när han såg mig... Vad är det för reunion du har haft bakom min rygg? Men det bara, de bara kommer i min väg. Men jag träffade Sara på Soapbar, hon var fett skön. Mm. Alltså persiska, hon som var tillsammans med mig. Var hon gärna singel eller? Det vet jag inte. Jag tänkte... Jag hann inte reflektera så långt. Nu när Greta dörren stängdes. Nej, men det räcker. Jag ska... Vad heter det? Jag träffade Sara på Soapbar. Boxer Robert. Hon var trevlig. Boxer Robert gick förbi mig och han såg vätskrämd ut. Va? Och sen så vände han sig om, då vinkade jag. Då bara fortsatte han gå. Åh jävlar. Så jag vill bara tydliggöra att jag vill ingen illa. Det här är bara på skoj. Var inte rädda för i helvete. Vi pruktar det sista nu. Ja. Oh. Det känns verkligen superbra mellan mig och Kristoffer. Jag är så jäkla redo. Alltså man, är ni klara med era texter? Ja. Jag är så jävla redo för den här finalen. Jag ska få grönt. Sara ska få grönt. Så ska jag åka härifrån rika. Man, bara för att vi vill vara snygga i final. Jag tror att det som har tagit mig och Malin så här långt, det är att vi påbörjade vår relation som vänner. Så för mitt håll så är det inte omöjligt. Och än idag är vi fortfarande vänner. Det här är true friendship. Det är jag älskar att alla försöker sälja in också varför de är det bästa paret. Ah, ja. Vi är skitkära, därför kommer vi vinna. Och så nästa bara, vi är också skitkära, därför vi kommer vinna. Och sen Kristoffer, vi kommer åka härifrån skitrika. Du får en 500 000 för han. Och sen du betalar skatt på det också förmodligen. Du har en tredjedels kontantinsats kvar. Vad menar du? Men jag... Det är...
Jag tror inte att alla de här kommer vara kära, va? Jag har svårt att se det. Vet du vad jag tror? Jag tror i slutet av dagen att Carro är kär i Angelo. Det är därför de är toppfavoriter, de och Patrice. Det var bara att det som gjorde, alltså de var ohotade favoriter tills det här lögndetektortestet kom. Det var det som blev lite hack i skivan, som man brukar säga. Ja, det där var inte hack i skivan. Nej, det var CD-spelaren sprängdes. Så att det var det som gjorde att så här, det kanske är maskinen som ändå kommer basta dem. Men ja, vi får se. Att det finns sann kärlek där. Det känns rätt. Så jag förstår inte varför det inte skulle vara. Att stå uppe på ceremonin ikväll med Patrice. Gud, jag kan inte tänka mig ens hur mäktigt det kommer kännas. Det kommer ju vara fantastiskt. Kolla, snygga vi är. Så stänger du en knapp. Alltså, jag kan typ nästan lukta vinsten. Jag är säker på vad jag känner längst inne faktiskt. Det är jag. Jag känner mig redo inför ikväll. Nu är det nära. Prispengarna nästan doftar lite grann. Klart. Bro, känner du alla pratar om? Ja, ja. Behöver de sms-lån eller varenda? Varenda. De bara känner doften av fem unkor. Alltså det enda de pratar om är cashen. Ja, men det är för att det är det handlar om nu. Ah. Det här är inte en tävling om sandkärring, brorsan. Det här är en tävling om vem som kan lura Dr. Wollick. Mm. De bara, jag är kär i Dag Hammarskjöld. Patrice. Jag vill vinna pengarna. Jag är nästan säker på att det går bra. Jag är så spänd, jag är så nervös, men jag är så fruktansvärt redo. Frågan är om jag vinner både kärlek och pengar ikväll. Om jag får välja själv tar jag bara pengarna. Exakt. Om jag bara får pengarna, ja, då är det så. Eller jag går vidare i livet. Men får jag bara kärlek? Alltså, ja, för fan. Alltså, alla låter just nu väldigt som att de är skuldsatta upp till öronen. Och behöver pengar. De behöver cash och går upp ett tag. De är såhär mitt sista hopp att rulla. Det är en utmätning och existensminimum. Det var liksom Kronkalle som väntar på dem på Terminal 5. Ett par kommer få gå därifrån skuldfria. Resten därifrån kommer gå därifrån handbojor. Om det skulle bli rött. Det är typ det värsta som kan hända. Jag är nästan säker på att det kommer bli vinst för mig och Carro. Alltså, jag vet vad jag känner. Alltså lyssna, alla andra pratar om pengar. Ja. Inte Carro Angelo. Nej, faktiskt. Alltså jag, och om de vinner, då undrar jag fan dem det. Ja, ja, 100. Också för att de har haft det svajigt, men också kolla hur Angelo har svingat sig genom tv-program för att ta sig till den här punkten. Ja, han måste vara redo som fan. Det är sin. Jag är så redo som det bara går. Nu är stunden kommen. Och det har blivit dags för den slutgiltiga frågan. Har ni hittat er sanna kärlek? Snart vet ni om ni klarat det sista avgörande testet. Och om något par vinner prissumman på 1 miljon kronor. Kom ihåg, sann kärlek vinner alltid. Är ni flera par som klarar den sista frågan, så delar ni på pengarna. Innan ni svarar på den sista frågan ska ni läsa upp era kärleksförklaringar för varandra. Först ut är Malin och Elias. De börjar ju i vanlig ordning med förbandet. Med förbandet, innan Aromedia. Innan Metallica ska köra. Det här betyder att de kommer, alltså de kommer inte gå vidare. Alltså så här kommer Malin inleda sitt tal. Så. Elias, min fucking bror. Men min bran. Du är det, alltså du vet, alltså när jag var liten, okej. Okay, och jag raggade på en brud. Och vi skulle träffas typ. Mm. Och jag var så här, försökte ändå göra det tydligt att jag är liksom inte på jakt efter en bredvän här. Mm. Utan det ska hånglas. Mm. Och sen så avrundar de. Man säger så, okej, vi ses här och där den här tiden. Mm. De bara, det blir jättebra, vännen. Oh. Och i den här konstellationen så tror jag tyvärr att Elias är vännen. Ja, han är bredvän. Bredvän. För grejen, alltså Malin, hon träffade honom för en kvart sedan. Ja. Alltså det finns inga hångel många, det har inte hänt någonting. Det finns ingenting. Och nu hon bara, det känns helt rätt. Och vad har förändrats? Låt mig tänka efter. Aha, oj. 1 miljon anledningar.
Nej, de kommer inte greja det. Oh. En miljon anledningar. Elias, du är fantastisk på så många sätt. Hur du respekterar, värderar, förstår mig, dig själv och alla andra säger en hel del. Du har inte bara bevisat för mig att murar kan rivas ner utan även hur vänskap kan bli till kärlek. Oavsett hur allting går ikväll så vill jag att du ska veta att jag... Hon bara, oavsett om den här maskinen blir röd, tro inte på den. Jag älskar dig på riktigt, alltså. Jag lovar dig. Alltså, skit med maskinen, den kommer bli röd. Jag vet att den nej, så här kommer du säga. Oavsett vad som händer ikväll så kommer du alltid vara min vän. Och jag har inga som helst tvivel om att framtiden har något väldigt speciellt planerat för både dig och mig. Du kände sig hela kroppen när jag fick det talet av Malin. Jag kände det i magen, i hjärtat. Det var mäktigt att höra. Malin, om det är något vi är bra på så är det att ta saker som det kommer. Men innan vi lämnar denna villan så vill jag passa på att ta den här chansen att förklara för dig hur jag känner. Ditt skratt gör mig varm i kroppen. Dina ögon ger mig ett pirr i magen. Och tack vare att du är du så står jag här framför dig med hopp av sann kärlek. Oavsett om det här är slutet på vår resa så vet jag att det är en början på ett helt nytt äventyr. Tack för att du är du. Alltså, vilken fin människa jag har framför mig. Nu är stunden kommen. För att få veta om ni är varandras sanna kärlek. Det är spännande det här. Malin och Elias. Är ni redo? Ja. Allt eller inget. Nu kör vi. Malin. Är Elias din sanna kärlek? Ja. Då kan ju knappt hålla sig för skratt. Elias. Är Malin din sanna kärlek? Ja. Malin. Ditt svar är... Jag visste det. Hon bara, aha, sann kärlek. Jag trodde du sa att ta sann fucking broder. Jag sa, han är skitbra vän. Jag fattade att jag blev röd. Men jag visste. Jag visste att hon skulle bomma. Tror du han bommar? Alltså han har mer chans att få grönt. Hon bommar nu för att hon har problem. Hon har strugglat med det här hela programmet. Jag tror liksom inte hon är redo att träffa någon än. Nej, men hon har också haft, alltså... Det känns som att hon har varit den som inte har hittat sin match. Och så blev det Elias. För att det var han som stod i hörnan där. Alltså, det blev liksom, den sista som på idrotten. När jag blev vald sist. Nej, skämt det. Ja, nej, vi får se. Nej, men alltså, ja, han har en chans. Tror jag. Men det spelar ingen roll nu. Elias. Ditt svar är... Shuttlebus. Det ska komma två Squid Game-vakter och så här. Ni trodde ni skulle lura Dr. Wollick, va? Det är helt sjukt, borsan. Vad är det för, vet du, skattesmitten de försöker göra med en miljon? Vilken kupp, planerad kupp de hade gjort det. Alltså, det var för genomskinligt. Jag visste att det var förband. Jag visste direkt att det var förband. Det här kanske till och med var förband till förbandet. Det här är förband till förbandet. Sen är Kristoffer och Sara. Tänk om Kristoffer får röd och Sara får grön. Ja, nej, det kommer flyga tofflor i så här skruvar och grejer på honom. Det kommer, alltså, man såg till den sista på dagen. Det var det. Man hoppades ju, men vi har sagt att vi åker hem och vi tar det som... Jag kommer! Tack, Malin och Elias. De är ändå fina ihop. Ja, men vad var det för oseriöst avslut? De bara, vi hoppades, men vi har sagt, vi åker hem, och så är vi bredvid henne. Eller vadå, jag fattar inte grejen. Jag vet inte. Skit av henne. Trött på dem. Nästa par ut är Kristoffer och Sara. Det är förband nummer två. Det var det. Det är exakt det som hände. Ja. Det vi kan här på sjön. Vi är professionella. Att försöka skriva allt jag känner och vill säga är verkligen svårt. Jag tror inte du förstår hur mycket du betyder för mig. Den relation vi har byggt upp från främlingar till vänner till där vi står idag. Vilken jäkla resa.
Jag är så stolt över vår personliga resa, men även vår gemensamma. Du är den knäppaste personen jag har träffat, men även den vettigaste. Du fyller mig så mycket glädje, kärlek och omtanke. Gud, vad svårt det är. Jag vet att jag ibland är en svår nöt att knäcka, men grabben, du lyckades. Oavsett vad som visar sig ikväll så vet jag att jag vann det stora priset, och det är du, Stoffe. Jag fann verkligen vad jag letade efter. Däckte med hon i grön. Ja, nej, men hon var övertygande i talet i alla fall. Ja. Och hon talade rakt in i hjärtat. Ja. Alltså om Sebastian från Bachelor hade stått där, då hade han sagt, du berör mig. Ja. Ändå in i hjärtat. Ja, han snackade med funkar. Ja, kan du höra? Vad är det? Men Kristoffer, när han har pratat om pengarna, han har pratat om som att det är en trisslott han ska skrapa. Han bara, att det blir vinst eller så blir det inte vinst. Han är inte den kanske mest retoriska personen. Nej. Utan när han uttrycker sig ibland så kan det låta väldigt roligt. Ja, lite klumpigt. Men det, ja, exakt. Ja. Så det ska bli väldigt intressant att se. Det ska bli kul att se hur hans tal är skrivet. Ja, han bara, Sara, finns exakt på kronapricken 1 miljon anledningar till varför jag försöker älska dig. Alltså, det är inte det. Jag tar liksom in alla ord hon säger och jag kände att vi måste vinna det här nu. När jag kom in i här huset så hade jag ingen aning om vad som väntade mig. Jag hade inga tankar på att ens ha en chans på att hitta kärleken. För jag känner knappt... För jag var bara här för cash. Jag hade ingen tanke på kärleken. Sen nämnde de att det var 1 miljon. Då jag svär, jag blev kär direkt. När jag kom in och jag visste inte vad jag skulle ta vägen i mitt liv. Sen träffade jag dig. Du fyller mina dagar här inne med så mycket kärlek, omsorg, trygghet och skratt. Och det viktigaste för mig är att man ska ha roligt tillsammans. Och det har jag verkligen med dig. Jag har haft världens resa här inne som jag inte ens visste om att jag skulle få. Jag har hittat mig själv och det är det bästa som har hänt mig. Men jag hittar någonting annat också som jag verkligen inte trodde jag skulle hitta här inne. Och det är du. Vare sig det blir rött eller grönt här så vet jag att vår framtid utanför det här huset, det är vår riktiga resa. Okej, all skämt att säga då och pengar. Det var lite gud, jag hittat, letat här inne, 1 miljon. men jag tror inte den här är omöjlig. Alltså vi måste komma ihåg att vi ser bara det produktionen vill att vi ska jag se. Jag vet. Men jag säger att den här, de här är inte helt ute ur matchen. Jag tror att hon får grönt, han får rött. Han bommar alltså. Ja, det är en fullt rimlig gissning. Jag tror det. När Stoffe berättar hur han känner för mig så blir jag så oerhört glad. Jag har fan redan vunnit. Sara. Är Kristoffer din sanna kärlek? Ja. Nej, jag tror inte det. Hon har varit mest engagerad i deras relation. Kristoffer. Är Sara din sanna kärlek? Ja. Jag är så jäkla redo. Sara. Ditt svar är... Jag är så jäkla nervös. Men då, vet du, jag ska berätta en sak till dig om kvinnor från Mellanöstern. Okej, jag ska berätta för dig. Om det är en grupp som sitter och en tjej ska bjuda ut en annan kille. Mm. Och en tjej, som en tjej från Mellanöstern är tillsammans med en kille som sitter så här... Det är där man glömmer inte, morsan. Nej, det där man glömmer inte. Och det var bara den lilla tanken, one second, just little bit i hennes huvud, som gjorde att det blev rätt. Och nu, hon kommer berätta för honom, kom igen, varför det blev rätt också. Men jag kände att hon skulle bomma. Men jag trodde inte hon skulle bomma. Men om hon bommar, då kommer han garanterat bomma. Han kommer inte få grönt. Aldrig. Kristoffer, ditt svar är... Okej, okay. Jag vill tacka förbandet och förbandets förband. Och orkestern. Och orkestern. Städa av nu, då kan jag stå på scenen. Plats på scen för Metallica. Två första paren. Shuttlebus, enkelbiljett, Skavsta Airport. Mm.
Nu är det den här Super Bowl. Nu är det Super Bowl. Nu. Exakt. Det är nu de här Snoop Dogg kommer komma och sjunga och göra sina grejer. Innan 50 Cent ska hänga alla på taket. Alla kommer göra, exakt. Kommer på taket sen är det där för Super Bowl. Jalla. Aha. De har vi blått varandra. Jalla, låt oss hångla. Tack, Kristoffer och Sara. Nu har vi det över. Men vi vet ju vart vi står. Vi har ju hittat varandra på riktigt. Jag tror verkligen att vi har hittat någonting speciellt. Mm. Let's keep it. Mm. Fattar vad kul när de inte vann pengarna. De bara, alltså jag tänkte på det funkar inte. Det är ingenting. Hon bara, alltså jag tror verkligen vi har något för sent. Han bara, vi måste prata. Hon bara, alltså dina skulder och mina skulder. Vi kommer aldrig kunna lösa utan miljoner. Det blir ingenting. Nu är det dags för... Karo och Angelo. Voj. Som du vet så har mina ögon varit fast på dig ända sedan dag ett. Det jag inte visste då var att du skulle bli min pojkvän under denna resa. Trots våra upp- och nedgångar så ångrar jag ingenting. För allt vi har gått igenom här inne, det är vår resa. Och det var exakt så det skulle börja för oss. Något som jag fallit extra hårt för är att ha fått mig att känna känslor som jag själv gömt och skyddat bakom en fasad väldigt, väldigt länge. Med ditt hjärta av guld och ditt otroligt snygga yttre har du tagit mig med storm. Mitt hjärta är nu ditt att ta hand om. Låt oss börja vår oändlighet. Shit. Alltså bror. Vilket. Alltså, när de ska... Vi båda blev kära. Vi är också kära Angelo. Alltså, tänk dig när de ska göra Notebook 2. Då de ska anställa henne för att skriva manus. Vad var det här? Det där var sjuk. Mitt hjärta ligger i dina händer för dig att ta hand om. Om inte hennes blir grönt, då Dr. Wolle kan han stoppa dachrin i maskinen eller nej, något. Nej, det där är sjukt alltså. Alltså då det går inte. Det här hon måste bli grön. Men vet du vad det sjuka är? Förra veckans jag tror test. Hon blir röd. Bara på grund av att hon bommade så många förra veckan. För den här frågan är större än de frågorna hon fick förra veckan. Ja, och hon fixade inte så. Förra veckan det var typ såhär, tycker Angela har snygga skor? Hon bara, ah, det blir röd. Alltså det var såhär, hur blir det rött? Men det här är såhär, är du kär? Ja. Jag hoppas i alla fall att ja, det blir grönt. Ja, man hoppas ju såklart. Men jag tror att alltså, hon har oddsen emot sig. Ja. Talet var jättevackert. Men vi får se vad Angela säger. Jag tycker att det var ett fint tal. Så det var skönt att få lyssna på vad hon hade att säga. Karo, det jag känner för dig har jag aldrig gjort för någon tidigare. Jag har insett att vår kärlek är oslagbar. Att det är äkta och att inget kan komma i vår väg. Eller förstöra det fina vi har tillsammans. Du får mig att känna mig lycklig, trygg och älskad i din närhet. Och min kärlek för dig växer bara mer och mer för varje dag som går. Jag ser fram emot framtiden med dig. Och tack för att du alltid har trott på oss. Att du inte gav upp fast än du hade alla anledningar att göra det. Få titta honom i ögonen under tiden han läser upp det här. Det är ett oförglömligt ögonblick. Angelo. Är Karo din sanna kärlek? Ja. Det här ska bli grönt. Det kommer bli grönt. Karo, är Angelo din sanna kärlek? Ja. Snälla, säg att det är jag och Angelo som kommer hända här nu. Okej, cliffhanger. Shit, det blir nervös. Okay. Jag måste andas lite. Vad tror du? Jag tror det blir grönt. På båda? Jag tror det blir grönt på båda. Jag tror en bommar. Jag tror det blir grönt på båda. Okej då. Jag känner att vi båda är nervösa. Angelo, ditt svar är... Ja.
vet vad jag känner för Karo. Det betyder jag halvvägs där. Men jag är inte förvånad, för han briljerade under sitt förra lögndetektortest. Men det, alltså, jag visste att han skulle vara den som blir grön. Det är henne jag tvekat på. Det betyder att om hon blir grön och någon av de andra två som du har lagt dina pengar på blir röd, då vi ska äta fransé. Ska vi gå vidare i programmet eller? Absolut. För jag, tydligen är det bettingbolaget som vi har, då man kan ändra sig när man vill. Din jävla hund. Men jag måste bara säga vad skön han är. Alltså, han har varit med länge under våra reaktions bror, han har vuxit som människa. Han har vuxit på sig. Jag tycker vi är en bidragande faktor i hans växande. Vi är bidragande faktor. Ja, vi är hans psykolog. Ja, vi fick bort honom från Alpha Team. Ja, från exakt. Den andra grejen. Vi lärde honom hur man ska bete sig, hur man ska göra. Och kolla på han nu. Applåd. Vi ska försöka bli med det. Karo, ditt svar är... Vi fixar det här. Jag vet att det kommer bli grönt. Jag och Angelo, vi är ju så självklara. Jag tror väldigt mycket på att Karo och Angelo kan ta hem det här. Jag är grön. Nu är det bara du som ska bli grön. Jag sa ju det till dig, brorsan. Jag är professionell reagerare på det här mediebolaget under mina ätelrosen. Jag visste det, brorsan. Och vad var du nämnde om bettinggrejen? Ja, nej, alltid. Ja, nedlagt. Det är nedlagt. Då vi ska gå vidare. Ja, det är nedlagt. Brorsan, vadå nedlagt? Alltid, vi har gått till pension, konkurs. Nej. Fine for bankruptcy. Nej, vi kommer gå på styrelsen. Okay. Jag visste att hon skulle bli röd. Fan vad synd jag. Vilket fint det är, fy fan vad tråkigt. Alltså, jag ville verkligen att det skulle bli grönt. Men jag kände på mig att det skulle bli rött. Förklara för mig hur Patrice ska vinna det här. När han är fresh out of en otrohetshärva. Och träffar den här tjejen för 45 minuter. Jag tror inte Patrice heller kommer... Alltså han ligger också i skiten. Men anledningen till att jag inte trodde på de här var för att hon failade på såna banala grejer sist. Ja, men jag tror de är tillsammans idag, jag tror det. Ja, men alltså, man vet ju inte, alltså det här sätter ju inte tonen för om de har en bra, lycklig relation eller inte. De har ju sett sig typ en månad när det här spelas in. Men fattar du om produktionen gör som du säger? De bara, vad tråkigt, alla blir röda. Jag stickade på vi ska städa, det kommer nästa grupp ska bli din hus. Vad tråkigt att ni har lagt ut pengar på det. Tack, Angelo och Karo. Innan jag kom hit så hade jag i princip gett upp hoppet om kärleken. Liksom. Alltså, det här kommer ju vara som en ännu värre smäll. Alltså jävlar vad jag lider, man. Hur mycket ska han gå igenom? Ja, jag vet hur mycket inte. Ska han behöva kriga? Och jag fattar inte, om hon då säger att hon är dödskär och allting, varför blir den röd? Varför blir den röd? Jag vet inte. Det kan grunda sig väl förmodligen i Malin. Och hans undermedvetna. Vi vet ju hur det är att göra de här det är hemskt. Testerna. Välkomna upp. Patrice och Sara. Det finns bara en chans till. Den chansen är med mig och Sara. Min Sara, aldrig har jag någonsin känt så här starkt för någon under en sån kort period. Min upplevelse här har varit upp och ner. Det har verkligen varit som en berg-och-dalbana. Jag har under många omständigheter velat ge upp min kamp på jakt efter kärlek här i villan. När jag tvivlade som mest så kom du in i bilden. Jag kände direkt att det var någonting mellan oss två. Vi var menade för varandra. Och jag uppskattar det väldigt mycket som har fått mig själv och öppna mig upp så som du har fått. Vi må lämna detta bakom oss.
Men vi har också en framtid framför oss som jag ser fram emot att spendera med dig. När Patrice håller sitt tal för mig så pirrar det till i magen. Men främst av allt så får han mig att slappna av och skratta. Och det behövde jag verkligen. När jag gick in i villan så hade jag inga som alls förväntningar. Förutom att jag stod inför ett äventyr. Jag trodde att chansen att jag skulle träffa någon som skulle öppna mitt hjärta knappt existerade. Men mitt i virvaret så träffade jag dig. Du har inte bara fångat mitt hjärta, utan även lärt mig att kämpa för det som betyder något. Det har funnits många stunder när jag bara har velat packa ihop min väska och ge upp. För att utmaningarna har varit så tunga. Men det som har stoppat mig varje gång är du. Hur du genom allt, oavsett hur svårt det har varit för dig, har sett mig, lyssnat på mig, förstått mig och sagt: vi kämpar på. Det är du och jag. Tillsammans så stänger vi nu det här kapitlet. Men det finns en hel värld utanför den här bubblan som väntar på att bli upptäckt av oss. Och med tanke på det som vi har åstadkommit och tagit oss igenom här inne, så är nog möjligheterna för oss oändliga där ute. Tack, Patrice. Patrice och Sara. Vad är det för ljud han ger ifrån sig? Men vad sa givet där 20 minuter kan jag göra det grisen. Och han ska torka sig också. Han torkar sig så här. Okej, vad tror vi? Alltså det här är shaky för att de har inte träffat så länge. Nej, men det kanske är det som är det som krävs för att finta maskinen. Nu du ska gå över till min sida. Men, jag finta maskinen. Men, för jag har fintat den här maskinen, jag vet att det är görbart. Men, jag tänker också att fan vad roligt om det ingen av dem får det. Och publik, alltså tänk produktionen bara haha, hej då, fuck you, lurade, ja, nej, men alltså, det ska mycket, alltså, jag tror det ska mycket till om den här ska bli grön. För att de inte har träffats så länge. Men jag tror att den kommer bli grön för att bara någon ska bli grön. Börsan, börja inte klanka ner. Om den här blir grön, då är det för att jag har värderat det jättebra. Och du var skräck, börsan. Och vi ska äta dyrt. Är ni redo? Ja. Patrice, är Sara din sanna kärlek? Han bara, ja, mamma är det. Nej, du sa det är det. Ja. Jag vet 1000% vad jag känner. Sara, är Patrice din sanna kärlek? Ja. Patrice, ditt svar är... Det är stora känslor som har växt här. Är det möjligt på så kort tid? Jag kommer svimma när som helst. Det kan inte bli rätt. Det var Patrice, va? Ja. Bro. Det är hon kvar bara. Hon är ett ja från 1 miljon kronor. Ja, och hoppas du har med dig ditt lånelöfte. Ja, vi ska hämta på det chansgrillet. Nej, Sara. Ditt svar är... Snälla, snälla, snälla. I beg. Bli grönt. Vänta. Ja, hej. Är det Fransén? Ja, jag vill boka bord för två, ja. Ja, hej. Invandrarkvoten är tyvärr full. Du får gå till kebabben som alla andra. Nej, men på riktigt nu. Ja. Skit i det. Du vet ändå att du kommer aldrig få någonting. Okay. Ska jag bara macka för alla på mig nu? Okej.
Men, är du stolt över mig? Jag är stolt över Patrice. Ja. Ska jag suga av dig också? Vad är det väntar du på mig? Jag vill bara vara nära dig. Ja, kan du kom. Kan du mig? Kan du sjunga för mig? Kom, sitta här så. Nej, men kan vi fokusera på programmet här? Brorsan. Jag är så glad. Det är bra oddsat, det ska du ha. Det ska du ha. Jag trodde inte på det här. Kan vi tacktal nu? Varsågod, varsågod. Hela Sverige lyssnar. Nej. Varsågod. Du öppnar den burken, du bara luktar på skiten. Varsågod. Jag älskar brorsan. Jag kan göra lite musik i bakgrunden så länge. Jävlar, prata. Det var för ska jag prata. Det var du som ville ha takttal. Han är så lack. Du ville ju ha takttal. Men det här kan inte vara rimligt. Varför inte, brorsan? Fan, då kom in i avsnitt 47 av 49 avsnitt. Jag tycker det här är jätterimligt. Ja, jag förstår det. Men om vi ska vara opartiska. Nej, men alltså, det är väl så att... De har väl liksom träffat... Alltså, jag vet ju inte tidsförhållandet på det här. Men jag menar... De har ju frågat sig, är du den rätta, är du kär och hit och dit? Jag antar att de här, eftersom de var på båten, de gjorde haram där, brorsan. De har kommit bara... De har haft x antal dagar att göra stach för en lag. Okej, men jag får veta dig. Om du hade lagt dina pengar på Angelo och Caro. Mm. Och sen det här hade varit resultatet. Då hade jag förlorat bettet, ja. Ja, exakt. Men det var tur också att jag ändrade mitt bett i början. Men hade du sagt då att de här var bättre än alla? Alltså, nej, men alltså, anledningen till att jag tänkte att Caro kunde bomma, det var för att de bommade på typ 4 av 6. Det var ju därför jag tänkte att det kommer aldrig funka. Ja. Innan var jag helt bombsäker. Men grejen med de här två var bara att när de väl fann varandra så gick det från 0 till 100. Och de hade gärna det, de gjorde det, the golden circle. Du vet att vi brukar skämta och säga, har du köpt aktier och investerat i de här? Men nu har du ju det. Nej, jag bara middag bokar på franser. Det är det enda jag har. Har du provisionsbaserade lämnar? Men tror du de är tillsammans idag? Det vet jag fan inte. Alltså så här, spontant, i den här miljön så är de i en bubbla. Sen när de kommer hem, då bara, det finns andra människor. Alltså, jag tror det är svårt att få relationen att funka. Men där och då var de säkert helt insnöade på varandra. Det jag vet är att han har gjort en musikvideo. Är det så? Ja. Om vad då? Ja, fan vet jag om det. Okej. Okay. Han är artist tror jag. Ja. Ja, men intressant. Intressant information. Patrist. Ja. Okej, okay, vi kollar hur det avrundas. Det bästa med denna upplevelsen var när Sara kom in, fångade hela mitt fucking hjärta, bjöd mig in till en yacht. Jag är jätteglad att jag har gjort det här. Och att vi har hittat varandra. Jag älskar att låten i bakgrunden är Marianne mamma! Och hon bara träffat dig. Marianne mamma! Det är så jävla konstigt. Vet du varför jag undrar Patrice det här så fucking mycket? Nej. För att han har gett oss så mycket content. Ja, 100. Alltså, det här programmet är inte det bästa att reagera på. Nej. Om det inte vore för honom, det hade inte funnits ett program. Vad ska vi skämta om? Att Angelo... Det fanns Angelo i 3 avsnitt och sen det var all Patrice show. Ja, nej, men håller med. Och jag undrar också mig själv den här middagen. Ja, absolut. Jag känner att den är värd. Den är förtjänad. Vem ska du äta med? Jag vet, jag vill inte komma eller? Du kan ju bara ge mig kreditkortet så kan jag ta med mig valfri person sådär. Men det var trevligt att ta med dig. Vi kan diskutera. Ja, får jag följa med? Okej, men då vill jag äta Donken. Här blir jag klippa. Jag vet inte. Jag hoppas vi har vunnit! Vi ger varandras true love! Skål! Sara och Patrice, stort grattis! Ni vågade och lyckades att hitta sann... Det måste ändå vara lite segt för Caro och Angelo som ändå har, alltså, sen avsnitt typ 3 varit ett par hela vägen. Och så kommer de här 11:45. Och bara tar miljoner och simmar ut i solnedgången. Fy fan. Kärlek. Och därmed är prissumman på 1 miljon kronor er. Alltså jag vet inte, det känns så fucking sick. Alltså. Jag är bara så glad. Alltså. Ja. Till er andra, ett stort tack till er också. Ge inte upp hoppet om sann kärlek. När som helst kan den drabba även er.
Ja, det var det programmet. Vilken resa. Vi vill tacka alla som har följt med oss på hela True Love-resan. Det har varit en cirkus, minst sagt. Det har varit jävligt kul. Upp och ner, som en bergdalbana. Och nu så antar jag att vi ställer in siktet på Älska, älska inte. Mm, det är många som har velat att vi ska göra det. Ja, vi testar och så får vi se var vi hamnar. Första dejten är på väg också, det vet vi. Första dejten kommer mot sommaren. Det längtar vi till. Det längtar vi också till. Men vi fortsätter på inslagna vägen av liksom kärlek och datingprogram. Ja, det blir vårt signum. Ja, men det är ju väldigt roligt. Är vi två experter på dating från mellan, två män från Mellanöstern som är experter på dating? Absolut. All förutom vår egna dating. Ja, exakt. För där är vi Men sämst. Det brukar ju vara som psykologer. De är bra psykologer åt andra, inte åt sig själva, brukar man säga. Exakt. Och med det sagt, med damer, kommer vi avrunda. Hoppas du tyckte det var kul, hoppas du tyckte det var intressant. Tack för den här resan. Och vi är tillbaka igen på söndag. Med en ny häst att rida på, som man säger. Exakt. Och har du gillat det vi har gjort, ge oss någon skön liten like, någon liten recension. Och gå in på våran också, då är vi igång i YouTube. Och lägg lite betyg. Ja. Jag ska ju. You're all inclusive. Gärna lägg betyg, lägg på Google, lägg på Rata, lägg på alla. Sök på, då är vi igång på TripAdvisor. Och skriv, beskriv det. Det är fantastiskt att bli. Bra personal, god service. Kan rekommendera. Min favorit destination är behöver ett leende. Tack för all kärlek, tack för all support, och vi ses. Nej, vi ses. Motherfuck you. Hej, hej. Okej. Hej då.